Hallå, det här är Nina Persson. Och i kvällens program ska ni få följa med mig en helt vanlig måndag i Harlem. Det är lite roligt att det här är Park Avenue. Det ser lite annorlunda ut längre ner i stan. Här har vi ingenting att komma med som liksom vit liten fjantbrutta från Sverige som sjunger popmusik. Liksom. Och ni ska få följa med mig till Williamsburg, till replokalen, när vi jobbar lite. That was like crazy second. Och så ska ni få höra en helt ny A Camp-låt som vi ska spela för er. Är det svårt att, i Harlem är det svårt att hitta toppen kaffe om man inte vill gå bort till Starbucks, och det vill man inte riktigt. Man ska inte stödja Starbucks i onödan, tycker jag. Så vi är far ner, men vi är lite så här snabba, för det här kaffet finns bara på ett ställe i New York, och det är i Chelsea där vi bodde innan. Så nu har vi liksom sån här stash med rätt bönor. Skitsnabbigt, men det är faktiskt jättegott. Jag hoppas ni tycker om det. Så att ni märker att det är värt att åka långt. Ja, det är New York City som är hemma nu. Men Nina Elisabeth Perssons liv rivstartade 1974 i småländska Bankeryd. Då fanns det inga popstjärnedrömmar på kartan. Men 1992 återfanns hon ändå bakom micken i The Cardigans. Det var ett lyckat drag, eftersom de 4 år senare turnerade världen runt och var ABBA-stora i bland annat Japan. Men 2001 tyckte Nina att det var dags för nya utmaningar och startade A Camp tillsammans med sin man Nathan Larson och Niklas Frisk. I det här projektet så ska det bli bra, så är det bara jag som kan göra det bra. Såklart alla musiker och alla som hjälper till på olika håll, men det är bara jag som... Blir det skit så är det mitt fel, eller förstår jag mer? Jag har bara mig själv och står till svars inför, och det är väldigt skönt. Nina fick ingen större anledning till att rannsaka sig själv. För A Camp-plattan gav henne 4 grammisar 2002. Och hon i Cardigans blev till Nina Persson, stilikonen alla ville jobba med. Så meritlistan rymmer nu duetter med alla från Tom Jones till Manic Street Preachers. För övrigt var Ninas första skiva Tillbakablick med Lill Lindfors. Men det var då, det här är nu, och vi är på väg ut på Harlems gator tillsammans med Nina. Jag behöver gå några ärenden. Ja. Ska du följa med? Det här är så mysigt, för på söndagar så har de helt vanlig gudstjänst. Och då är det alltid gospelkörer som sjunger så in i helvete. Så vi hör, om vi har fönstren öppna hemma så hör man det. Det är skitmysigt. Och det är jättemycket musik i hela hudden, för att det är extremt kyrkotätt här uppe. Så jag har en sån här... Mitt livshistoria är att jag är född i Örebro, uppvuxen i Jönköping, och nu bor jag i Harlem. Så jag har liksom alltid av någon anledning bott... Vi är extremt religiös. Ja, just det. Det har präglat dig på något sätt. Ja, som en djävulstyrka är så.
Jag känner mig väldigt kreativt inspirerad här, men jag känner mig så inspirerad på alla plan av att vara här. För det är bara så mycket intryck hela tiden, så att för mig skulle det skulle vara nog. Jag skulle kunna ägna resten av mitt liv åt att bara gå på gatorna i New York, tror jag. Det är till och med kul att gå ut så här och köpa toapapper. Även fast jag har varit här ett tag nu, så är det liksom alltid någonting. För det är så oförutsägbart och så blandning på allting. Och här är kul, för det är liksom... Det finns aldrig så här liksom turnéposters och sånt som är någonting man känner igen överhuvudtaget. Eftersom jag inte så bevandrad på hiphop och så. Så det är en helt annan liksom musikscen. Här har vi ingenting att komma med som liksom vit liten fjantbrutta från Sverige som kommer popmusik liksom. Jag har ingenting att hämta. I New York ett antal år och hyrt lägenheter och bott i kollektiv och sådär. Så kände vi att vi ville ha någonting som var permanent, och i långa loppet så blir det så dyrt att bara hyra sådär. Så vi ville köpa någonting, och då visade det sig att det är i Harlem som vi hade råd. Jag hade varit i Harlem en gång och gjort den här Harlem-turistsvängen. Åkt upp och ätit soul food en gång och varit skitskraj faktiskt. Och han hade knappt varit här heller, så rätt var vi här och letade efter hus och började liksom leka med tanke på att faktiskt bo där. Så var det verkligen. Nu har jag, alltså Harlem är inte alls vad jag trodde. Det är inte lika läskigt, och det är otroligt fin gammal kultur här. I mean, det är mycket alltså, projects och fattiga människor och knarkhandel och hit och dit. Så. Men det är i och för sig var som helst, kan man säga. Det som är härligt med att man slipper det här, att den här liksom... Att resten av New York kan kännas ganska corporate nu för tiden. Liksom att det är väldigt så här fancy överallt i New York. Dyra kondobyggnader. Och det är lite grann så här som att själen börjar bli lite överbebyggd. Liksom. Kolla det här roligt med alla skorna som hänger i trädet. Har du sett det? Det hänger fullt med skor. Do you know why? There's shoes there? That's so funny. Någon gång så sa någon till mig att om det till exempel hänger... gympadojor sådär på en lyxstolpe, så betyder det att det är ett hörn där man kan köpa heroin. Men då vet jag inte vad det där skulle i så fall betyda, att hon sitter där och har världens ja. Eller världens försäljning undercover. Det måste varit 92 eller 93. För jag tror vi brukar säga att Cardigans bildades oktober 92. Jag fick vara med i Cardigans därför att de okejade mig när jag hade gett några exempel på min musiksmak. Och det var då Stone Roses och Stina Nordenstam, tror jag. Och då sa de, det låter som bra referenser, här det ska vi ha. Men de ville ändå så här som en Pygmalion-historia, så ville de slipa mig ännu finare liksom. Så de gav mig, jag tror det var Peter som gav mig den här Sundays-plattan, Reading, Writing and Arithmetic. Det var ett väldigt stort ögonblick, för att jag upplevde det här att man behöver inte